Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om de sämsta filmerna jag sett under 2019. Detta gäller såklart inte på bio då det är en helt separat lista. Det har endast blivit cirka 200 filmer jag inte sett tidigare och på den här listan tar jag upp de 20 sämsta. Del 1 kommer idag med plats 20 till 11. Nummer 20, Escape Plan 2 Hades. Första filmen var en kul action-thriller där Stallone och Schwarzenegger mötte varandra. På riktigt för första gången på film. Uppföljaren har inget av det. Det är en fånig sci-fi-film där Stallone är med minimalt. Den här gången måste hans anställda fly från ett fängelse som en av Stallones gamla kollegor har skapat. På slutet måste Stallone infinna sig så att hämnd kan delas ut. Nummer 19, Final Destination 3. De första 2 filmerna i serien är faktiskt rätt underhållande. En kul idé som flippar ut lite men ändå är klart sevärd. Här har de bytt ut flygkraschen och bilolyckan mot den mycket spännande idén. Berg- och dalbana. Det är annars precis som vanligt, fast mycket sämre. Folk dör på mer eller mindre, ofta mindre, intressanta sätt. Mary Elizabeth Winstead är okej i huvudrollen. Och enda anledningen att se filmen. I thought maybe he's been with me since that night before we got on the ride. Jason said, and it was just to get me on the ride, he said, your fear is from a sense of having no control. And I felt that fear since the moment he said it. I even thought it maybe somehow caused the hallucination, but this fear is more than just being scared. It's like a presence, like a living thing, always with me. You think it's Jay? No, I know it's not. This presence is the opposite of how Jay made me feel. It's cold and terrifying. Nummer 18, Depth Charge. Korkad och tråkig film om ett gäng terrorister med Eric Roberts i spetsen som tar över en atomubåt. Kvar på båten finns Jason Gedrick som ska ta tillbaka den. Påminner väldigt mycket om Air Force One. Attention, this is your captain. First I want to congratulate you all on a job well done. We are now the proud owners of the world's most powerful nuclear submarine. The only one of its kind, in fact. We will proceed to the east coast of the United States, where we will hold the city of Washington, D.C. for ransom. Our price is $1 billion. That is billion with a B. Once our demands are met, we will then proceed to other sources of income. London, Rome, Zurich. Once we have amassed enough wealth to buy our safety, we will then disperse and live the lives others can only dream about. Each of you has been chosen for your own particular strengths, and I know I can count on you to do whatever needs to be done to carry out and complete this mission. That is all. Nummer 17, Robin Hood. Illa regisserad Robin Hood-film som egentligen är en nyinspelning på den mycket bättre The Mask of Sorrow. Fokuserar för mycket på häftig action istället för en vettig film. Komikern Tim Minchin spelar broder Took. Nummer 16, Final Mission. Fånig film som släpptes direkt på video. Den handlar om virtual reality och hur det används för att hjälpa när flygplanets piloter flyger. Naturligtvis är inte allt som det verkar och en efter en av dem dör. Corbin Bernsen spelar skurk. Tailgaters. You're mine now. Line it up. Come on. Come on. Let's go. Line it up. Come on, here we go. Lock on, lock on. Good luck. All right, gotcha now. Fox 2, missiles away. Whoa. I can save it. I can save it. Congratulations, Captain. You've just been shot down by a dead man. Nummer 15, The Hard Way. Dåligt gjord B-action om en före detta soldat som hamnar i korselden när han försöker ta reda på hur och varför hans bror dog. Väldigt förutsägbar och illa spelad film som mest är rolig, snarare än spännande. Hey! Cody!
Cody? Cody? Nummer 14. King Richard and the Crusaders. Första halvan är enormt tråkig. Annars duktiga skådespelare har fåniga repliker att leverera och tajmingen i vissa repliker uteblir. Andra halvan är aningen bättre, men det hjälper inte upp helheten. Speciellt inte när filmen har ett fantastiskt fånigt slut. Den mest engelska skådespelaren någonsin, Rex Harrison, spelar Saladin i blackface. Who else but a traitor would have struck down Richard the Lionheart? What are you? A spy? No, I am a physician. Physician-in-chief to the great Sultan Saladin. My master so admires the Lionheart that he has sent me to save his life. By Our Lady, this is chivalry. From one enemy who has never seen the other. This admiration is well shared. My Richard holds your Saladin in equal esteem. And then perhaps you will offer me the protection of your lance. My journey leads through the valley of Zora, past the stronghold of the Castellanes. I love them no more than you do. So, we find one bond at least. Come, I invite you to share the waters of the oasis with me. Nummer 13. Man on Fire. Scott Glenn spelar en man som anställs som livvakt åt en ung flicka vars familj bor i Italien. De blir goda vänner och när hon blir kidnappad bestämmer han sig för att hämnas. Christopher Columbus. No, it was the Vikings. Some say it was the Irish. I know, but I don't believe it. Känns titeln och historien igen? Det beror på att detta är den första filmade versionen av boken som skrevs 1980. Den filmatiserades igen 2004 med Denzel Washington i huvudrollen. Tyvärr är den här versionen väldigt tråkig och dåligt gjord. Det roliga är att Tony Scott som regisserade nyinspelningen först var påtänkt att regissera den här, men ansågs för oerfaren. Nummer 12. Python. Dum skräckis som också försöker vara rolig. Tyvärr funkar det inte särskilt bra. En jätteorm orsakar en flygkrasch, rymmer och börjar käka upp en hel stad. Såklart börjar han med de otrevliga personerna för att till sist tvingas käka upp en och annan snäll person. Hey, Tommy! You gonna close the deal on that Baxter place tomorrow? I hope so. Oh, hope is for losers, kid. You gotta know some. Me, I'm showing Redstone tonight. Model D. Prospect is Hata Katrata. You think I'm hoping? Hell no. You know what I'm... Hey! You scratch it, I'll hang your balls like fuzzy dice from my mirror. You got that, Billy? You got it! Bäst är när han hugger huvudet av Jenny McCarthy med sin bakdel. Nummer 11. Gemina Vitae. Rörig och illa klippt film som försöker vara som Pulp Fiction. Det hoppas i tiden och flera berättelser går in i varandra. Men inga rollfigurer får tid på sig att utvecklas och allting går för snabbt. Detta är regissörens första långfilm och det märks. Major Andreas. Du tror på mig som psykisk syg. Och det är egentligen samtidigt med syg. Og hvem fanden har egentlig sagt, at jeg skal knippe mod med kællinger med slap hud og hvidebukser? Det skulle da ikke være meningen. Detta var alltså del 1 av listan över de sämsta filmer jag sett under 2019. Nästa gång kommer del 2. Kommentera gärna och glöm inte att gilla videon och prenumerera. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om du inte tyckte om den så kan du lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?